Hej och välkommen till produktivitet avsnitt 19. Mitt namn är Martin Lindeskog. Hej Johan. Hej Martin, hej hej. Hur är läget? Jo, det är ganska bra idag faktiskt. Ja. Du låter lite snurvlig. Ja. Mm. Och det är lite samma här fortfarande. Ja, nej, det var det jag pratade om. Det var det, ja. Ja. Ja, det är samma här lite med volymen. Jag gjorde en inspelning tidigare med henne och då hördes det bättre. Så vi får synka här tidigare om det är någonting med min hörsel eller tekniken eller på annat sätt. Men det tar vi när vi träffas nästa gång. Ja, ja, ja. Så nu har jag fått igång Trello i alla fall. Och tack för att du tar hand om ämnet idag på ett sätt. Mentalt träning. Ja, just det. Mm. Och att du också då kunde svinga förbi Indiska te- och kaffemagasinet och skaffa veckans te eller avsnittets te då. Assam Tippy Leaf. Ja, de är ju extremt hjälpsamma där, så att det var inga. Ja, nej, men det var väl så. Det var väl lite sjukdomar på mitt håll också och vi fick inte helt enkelt synkat våra scheman för den här teöverlämningen då, så att jag fick lösa det på egen hand. Ja, ska vi prata om teet då? Jag har redan glömt av vad vi hade förra gången. Vad hade vi för te förra gången? Ja, nu sätter vi lite. Det var Darjeeling Second Flush. Darjeeling, ja precis, Darjeeling. Och då tyckte jag väl att det var lämpligt att stanna kvar i Indien. Ja, i Indien som han säger på ramen. Ja. Bara för att det finns otroligt mycket olika teer, så jag tänkte att vi kan försöka få någon kontinuitet och kan vara i samma land i alla fall. Ja. Och då har vi fått samma, nu också då fått en serie på ett te som heter Assam. Ja. Där vi har både fått då första skörden och andra skörden, eller first flush och second flush. Ja. Och sen heter den här Tippy Leaf också, och det är väl de här små fina bladen, om jag inte missminner mig. Man ser det lite i påsen. Jag har med mig påsen här också. Det är ju så fina skott, eller man ska säga, eller ljusare färger också i det. Ja, just det. Ja, de såg de ljusare segmenten såg jag. Men ja. Så nej, det ska bli spännande att träffa. Och vi har ju haft då Assam indirekt i min teblandning då, T5-free. Just det. Men då är det en annan form av Assam. Det är Assam Namdang som är en annan form, när man kan väl kalla det nästan rullat dem också, bladen. Mm. Så det blir små kulor, och då när det växlar ut då, så utger det mycket då smak då. Så fick du någon rekommendation med när det gäller dragning? Nej, jag bad inte om det heller. Nej, jag tog väl, hon sa att man kunde laborera det här lite också för att få olika smakupplevelser. Jag tog nu 4 minuter och jag kände ju då att det får väldigt mycket smak. Så jag ska kanske ta 3,5 i tillfälle och så här och testa lite olika varianter. Och jag gillar ju att ha mjölk i när det gäller svarta te, men nu har jag tagit utan då. Jag känner ju direkt att det skulle få ett bra, vad ska man säga, smak tillsammans. Ja, men det känner jag också att jag gillar mjölk där. Ja, jag körde också 4 minuter med en liten, ska man säga, en liten fadäs. Okay. Så att jag lyckades. Jag har ju en sån här, nu tänkte jag säga ett olämpligt ord, en sån tygpåse på en tepåse i tyg. Ja, just det. Sån är lång. Ja. Den lyckades ramla ner i teet, så att det ligger lite te längst ner. Ja, ja. Och jag misstänker att det fortsätter att dra. Ja, ja. Så att jag har liksom inte stoppat min process riktigt än, men jag tycker inte att det är så, ja, starkt är det inte, men jag försökte söka lite på nätet då. Nu säger du ju inte att det är någon speciell kanske sort eller var det kommer från, var någonstans i Assam då. Men bland annat finns det ju en tjänst som heter Steepster. Alltså det har ju med dragning att göra då. Det är där de då recenserar olika teer.
Och där sa de ju att smaken av sånt här kunde vara då väldigt maltig, som man säger i ja, öl och så här, och en full body. Att jag har mycket, mycket smak då och stor kropp. Och lite det här maltiga då. Så, och det håller jag ju med om. Och det är därför jag skulle vilja testa vid en annan tillfälle då att ta lite mjölk i också och se hur det smakar då. Mm, det var svårt att... Riktigt, jag sitter där och provar lite olika saker. Men det kan nog vara så också att det kanske har dratt för mig också lite för länge. Ja. För när jag... Vad ska man säga? Jag vet inte vad jag... Men alltså, om jag dricker det rakt upp och ner... Ja. Så känner jag inte direkt någon smak. Alltså, det är inte så mycket smak. Det är en väldigt kort smak. Ja, det är det. En ganska inte sådär... Så intensiv kort smak. Sen är det borta. Men om ja. Man liksom... leker lite med det i munnen, att man... smakar på det flera gånger, då, yeah. Då känner jag att då kommer det lite mera smaker. Just. Men det är inte alls lika jag ska säga, det är inte alls lika intressant som Darjeelingen var, utan den har ju en mer än ja, en smak som den har. Och skulle jag väl säga påminner mer om, alltså i min värld då, lite mer klassiskt svart te, men, ja. Men av finare karaktär. Mm. Ja, det är ju därför det ofta finns just som engelsmännen då som vill ha sitt afternoon tea och annat, så är det ju Assam är ofta en av ingredienserna eller delarna i då. För att vi just får den här karaktären då som man eftersträvar genom ett smakfullt te då. Men att jo, men det kan jag ha. Nej, men det är lite engelskt. Ja, men precis, lite engelskt och en liten skån så lite mjölk i, så ser man hemma här. Mm. Nej, absolut. Vad kul. Nej, det ska bli roligt sen. Och, du har kopplat på det här minnet sen då om 2 veckor. Vad, vad det kan vara. Second flush då, eller den andra skörden. Det var väl lite precis. Så de tänkte om man skulle kunna jämföra då i samma. Och det har vi gjort vid något tillfälle, något te då. Ja, förra vi den, gången. Hade vi Darjeeling ett och första och andra. När jag var inne i affären så sa hon frågade ju lite vilken väg vi vill gå då, distrikt eller sort eller sånt där. Jag tänkte vi fortsätter med Indien och sen kanske senare på vårkanten, kanske sommaren, så testa till exempel då oolongteer som finns från olika då delar. Det är känt framförallt från Taiwan då, men även Kina, men det fanns även från Indien. Och även då lite premium. Inne i deras butik så har de vissa burkar som är i mer guldfärg kan man säga. Och de är ofta då av den exklusiva sorten då. Ja. Som det var här då. Ja, nej men vad bra att du tyckte om detta. Så det... något ytterligare? Och... Nej, det kom att tänka på just att om man nu vill, om man mot förmodan inte dricker te och ändå sitter och lyssnar på oss. Ja. Så om man nu så här 19 program in tänker att ja, man kanske är någonting i det där med te ändå, ja. då tycker jag att då är det ju väldigt det ger väldigt mycket att gå till en, så här, en riktig tebutik, typ ja. Indiska te- och kaffemagasin där de vet vad de säljer och man kan prata lite och säga vad man tänker eller vad man gillar, så då hittar de nästan alltid rätt. Ja. Så är en och sen är det klart att man kan gå in och köpa på sin matbutik också, men det är väl kanske bra att börja med något i en tebutik för att börja någonstans i alla fall, tycker jag. Ja, men det är väldigt bra tips och råd och input där, just att gå till någon som brinner för det. De är ju väldigt duktiga på kaffe också, så sätter du ju därför de heter Indiska te- och kaffemagasinet. Men, och det är väl lite det som är min framtida mission då, att just hitta ett te för varje individ, för den som vill då dricka te som sagt. För jag tror att alla har sin favoritsort, men det är just att upptäcka det här och våga botanisera lite grann. Så. Men då kan man gå med varm hand, eller vad säger man, och i tryggt förvar så kan man gå till som en butik som då Indiska te- och kaffemagasinet i Göteborg. Ja, och jag tror säkert att om man är en kaffeperson
och beskriver vad för typ av kaffe man gillar, så tror jag säkert att de kan leda in en på en teväg utifrån den informationen. Ja. Så att, ja. Och det är en liten bra sån där avrundning till ämnet då, att den här mentala biten, många som då pratar om kaffe och tedrickande, det är ju den här kicken att bli skärpt, mentalt skärpt, att få det här koffeinet som kickar in då. Och då har jag gjort till exempel en blandning med Assam, Namdang och faktiskt, som inte te då, men som är väldigt populärt i Sydamerika, som heter Yerba Mate. Som har mycket koffein i sig då. Så, ja, så just att man eftersträvar den här kicken och så är ju då Assam ett bra val. Att det har mycket, mycket tein i sig då. Eftersom det har ju lite med den här processen att göra då, att det är oxiderat, eller vad man ska säga, längre i processen då. Jämfört med grönt och vitt och gult te då. Det är bra att vi spelar in till tidigare då, så jag kan somna. Det är bra att vi spelar in till tidigare nu när det är med såna här starka drycker. Ja, just det. Och det är också något man kan, hur känslig man är det. Och det kommer väl in på lite ämnet här mentalt också, att jag har haft det lite. Dels har det väl varit med förkylningen och annat. Och det är ju den här sovklockan och annat. Och just vara koncentrerad och orka med energimässigt. Och vi pratade, jag hade ju ett bra samtal här innan för några dagar sedan, och det var you are a trooper, som man säger på engelska, Johan, så du kämpar på, och det är väl lite det som kan vara något här nu när, ja, vad ska man säga, det är väl sportlovstider och annat, och just den här Groundhog Day har ju kommit och gått, så, och ser vi några ljusare tider här, och då kan väl det här appar med mental träning vara bra, så jag ger dig fritt spelrum här nu, Johan, så kan vi köra lite vidare på det. Ja, precis. Och där finns det ju egentligen olika typer av appar, skulle jag säga. Det finns ju då... jag skulle ju säga att för att ha en bra mental hälsa, så behövs det ju tre delar då. Dels så är det den här fysiska aktiviteten, det behöver man också ha för att träning är bättre hjärngympa än att lösa korsord till exempel. Och där finns det ju en, då kan vi skriva in ett boktips där. Som jag ska kolla upp vad det heter. Men just det där att hur det finns i den, han går ju liksom djupare in på det, men jag kan liksom avslöja det han kommer fram till, det är att man ska träna 3 gånger i veckan, 30 minuter och på då 70% av sin maxpuls. Oj, ja. Det ska man, där är det då optimala för hjärnan då. Sen är det klart att det är bra för kroppen att träna mer, men du får inte mer ut av hjärnan. Nej. Är det här hjärnkraft eller vad heter den? Ja, den tror jag är så precis. Någon svensk. Jag har den som, ja, vad är det, ljudbok eller e-bok? Ja, det var bra påminnelse att jag ska börja ska läsa titta den. Vidare. Ja, jag har den på min vad heter det, önskelista här på. På boksidan. Så den är ju där. Och sen är det klart att jag är ju en sånt läge att jag är inte där fysiskt att träna så hårt och så länge. Nej. Så jag har en app som heter Fitstar. Där jag använder, den finns både som en premiumfunktion där man kan träna hur mycket som helst, och sen finns det en gratis då, där man får ett program som heter Get Moving, som just för att komma igång. Då får man upp till 3 träningspass i veckan. De är mellan 10 och 20 minuter. Och så får man då betyg efter varje övning, så får man inte betygsätta, men man får säga att man ska göra 4 armhävningar. Så får man efteråt säga hur många gjorde man och tyckte man att det var helt okej, eller tyckte man att det var skitlätt, eller tyckte man att det var
ja, skithårt. Och så ger man hela tiden feedback-tappen och så ökar den på successivt så att det blir hårdare och hårdare då. Och sen har de lite andra program på den här premium-grejen då, där man till exempel om man vill träna varje dag 10-15 minuter eller om man vill träna lite hårdare 3 dagar i veckan då. Så att, den tycker jag är väldigt bra just för mig att bygga upp med fysiken då. Och sen för att brygga över mellan träning och hjärnan då så gör jag också yoga som är kanske inte så fysiskt jobbigt, men det är bra för man sätter igång blodcirkulationen och det är lite saker som händer när man yogar och man blir också lugn, stillar sina tankar och blir närvarande. Och där finns det ju många olika varianter. Jag använder en app som heter Yoga Studio och allt detta finns på eller min telefon. Där de har lite olika, de har massa olika nybörjare och intermediate och expert och man bara vill ha avslappning eller man vill träna styrka eller flexibilitet eller blandning eller sådär då. Och där kör jag också lite kortare, 15 minuter ungefär, några gånger i veckan. Och sen så har vi då nästa del som jag tycker är mindfulness då. Och det har vi ju nämnt lite tidigare och varit inne på. Just det där att vara närvarande i nuet, inte försvinna i framtiden och inte gräva ner sig i dåtiden. Jag är en sån person som tidigare framförallt lagt väldigt mycket energi på att tänka på hur saker ska bli eller på hur saker blev. Att oj, nu gjorde jag så där och så kunde jag liksom gå i dagar och så. Och det är klart att man blir trött av det. Och där är väl också tanken med det att man ska stanna upp, man ska känna vad man känner. Men vi har fått så, men vi har så bråttom och vi har så mycket att göra. Så att vi glömmer sådana basala saker som att sova, men som du så var inne på, sova när man är trött och äta när man är hungrig. Det är sånt som vi missar nu för tiden. För att vi, men det händer för mycket och vi känner inte av vad är det som händer, hur känner jag egentligen. Ja, jag var faktiskt hungrig, ja, men då kanske jag ska äta istället för att jobba vidare. Så där hjälper ju mindfulnessen då. Och där är det så att man är intresserad av att börja där, så är ju tipset att göra en kort session varje dag istället för att liksom sätta sig en halvtimme på helgen och sen inte göra någonting. Så ta 3 minuter varje dag för att få in kontinuiteten. Och det är en övningssak just att kunna fokusera på nuet och inte tankarna glider iväg hela tiden, och gör dem för mig också. Så att, men just det är ändå en viktig stund. Och där skulle jag liksom ge tips på appar där. Så finns det en svensk app som heter Mindfulness-appen. Där de har en vad är det nu? 4, jag kan kolla. En 5-stegs kom igång där de förklarar hur man gör och hur det funkar. Och sen har de då några guidade och tysta meditationer. Och sen har de jättemycket som en premiumtjänst då. Typ 500 spänn på ett år så får du gigantiskt utbud på olika typer av meditationer och mindfulness. Sen använder jag också en app som heter Calm, som är på engelska. Och där har de en 7-dagars kurs. Ungefär 10 minuter varje dag där de också lär dig varför man ska använda mindfulness och vad man gör och hur det funkar. Och sen har de ett gäng gratis och sen har de en premiumfunktion också. Och sen
kan jag väl nämna också en som heter Headspace, som också är en engelsk. Där har de en 10-dagars kurs då. Så den är väl... det är väl kanske den jag skulle rekommendera för någon som är helt ny, så skulle jag rekommendera Headspace, för den är väldigt informativ, och ibland får man se små animationer och sånt. Och sen får det ju beroende, så det är ju det, hur man är som person och vad man gillar. Jag har fastnat för den här Calm. Det är något i den, här hon som pratar, vad hon säger, hur hon säger det, funkar bäst på mig. Jättebra. Det är väl lite som att ta det i åtanke och fundera lite. Det är en bra tid på att göra det. Jag rusar vidare här. Så finns det ju då det sista steget där, och där så ska man säga, jag vet inte vad man ska kalla det riktigt. Det är väl mer en kund. En reflektion som också är viktig. Ett steg är att man stannar upp, och nästa också att man reflekterar över vad som har hänt, vad man känner att man vill förbättra och lite sånt då. Introspektion kanske, ja. Och då finns det ju två svenska appar som jag har testat. Jag använder en som heter, har jag glömt, Remente heter den. Den har då, när jag öppnar den här så ber den mig, varje kväll att jag ska liksom checka in, och så frågar den, hur var din dag? Och då ger jag ett betyg från 1-5 på hur jag känner att jag har varit idag. Och sen kan man då kryssa i ett antal känslor, till exempel. Att jag har känt mig nöjd, jag har känt mig stolt, men jag har också känt mig irriterad och trött. Och så får man då en graf på veckan, vad man liksom, hur humöret har varit. Okay. Och det är en sak som kan vara, som är väldigt intressant att se hur man, för det är ju ingenting, jag kommer ju inte ihåg idag hur jag mådde i fredag eller torsdags liksom. Men då kan man ju se en utveckling där. Man kan också i den göra en skattning på hur bra har man det på kärlek och relationer, arbete, fritid, socialt liv, pengar, nöjen. Okay, kan man se hur man då, hur man upplever sitt liv och vad man tycker att det behöver göras förbättringar. Ja. Och sen har de då någonting som de kallar för, eller de som kallar för, det heter ju så, de har kurser. Okay. Där de har då samlat information från väldigt många olika ställen. Och där kan man lära sig om självinsikt, stresshantering, målsättning, relationer, produktivitet, tidshantering, minnesträning. Även viss mindfulness då. Alltså, man kan läsa om mindfulness, men man kan inte utöva den. Okay. Sömn, ledarskap, det är jättemycket. Och för att få tillgång till alla de här kurserna så behöver man då ha den här premium varianten som jag har valt att skaffa då. Och jag tror att det var typ 500 spänn per år. Okay. Sen finns det ett gäng gratis kurser som man, om man vill testa då. Då funkar det så att när man har liksom läser i kursen, och sen så kommer man till en uppgift. Det finns till exempel en kurs som heter alltså att man ska vara medvetande när man äter. Ja, att man inte ska bara slänga i sig maten, utan man ska, man ska känna vad man äter. Kevin känna Rose vad... Parter har en sån kurs. Ja. Yeah. Så den finns, och då får man, jag tror att det är en av gratiskurserna här, och då får man ett mål en gång i veckan då, att på söndagar då ska du äta, en måltid ska vara närvarande eller mindfulness eating. Och då dyker det upp som ett då kan man sätta mål. Det så har ju de mål då om man tar kurser, men man kan sätta egna mål också.
Och då ser jag att jag har 3 pågående mål och denna veckan då ska jag äta mindful måltid och ändra fokus, inre dialog eller kroppsspråk vid stress, som är också en kurs som jag har läst om då. Mm. Så den ger ju en helhet där på den biten. Och sen då, just det går fort här, sista då, det är en app som heter Feely som är ganska lik. Man gör en reflektion varje dag där man då får svara på frågor istället. Då får man på en skala från 0 till 6 svara på frågor om man känner sig, är du uttråkad, ointresserad eller pessimistisk, och så svarar man på dem då. Och sen kan man också fylla i sådär, men jag har kramat någon idag, eller jag har sovit bra, jag har haft fysisk aktivitet mer än 30 minuter och sådär, så gör den väl någon genom sammanställning där. Den använde jag inte så mycket, för jag tyckte inte att den hade riktigt lika mycket för mig då. Men det finns också lite länkar till inspirationsvideos. Som då om med massa olika saft de har samlat videos, helt enkelt. Jättebra, Johan. Så det är, ja. Lång genomgång här, jättebra. Så det, jag ska definitivt gå igenom alla de här tipsen och vi kan titta på dem. Och det kommer ju komma show-notesen här och så vi kan väl se det här som en lång och malande introduktion. Ja. Och så får vi väl se om vi får besöka det här igen och kanske prata mer om separata delar. Och ni får gärna höra av er om det är någonting ni vill att vi ska stanna upp för och diskutera lite mer. Så, men jag skulle väl säga som avslutande, det är ju det som är lättast att komma igång med av allt detta, det är ju mindfulness. Och det är en väldigt bra start, tycker jag. Så att är det någonting man ska börja med, så tycker jag mindfulness. Och då någon av de här apparna. Och hitta en. Jag menar, 10 minuter hittar man ju på en dag. Någon gång. Mm. När jag började så gjorde jag det på kvällen. Innan jag skulle sova. För att det var ju en del i min sån här nedvarvningsprocess. Mm. Ja. Jättebra, Johan. Tack så mycket. Ja, tack. Då kör vi som en avslutning. Har vi någonting här vi vill säga specifikt, eller några statistik eller några shoutouts, eller går vi direkt på cred som avslutning nu? Jag skulle väl säga att jag har ingenting där. Vi brukar ju det som är nytt för denna veckan, det är att jag skulle också vilja att förutom att ni, ska man säga, besöker oss på sociala medier, så tycker jag också att via länken i Jonasson är att gå in på Indiska te- och kaffemagasinet. De har en Facebook-sida och jag gillar dem. Jättebra. De ska också ha cred lite extra där, för de är så pass otroligt trevliga och kunniga och hjälpsamma. Så att bor man i Göteborgsområdet där är på besök, så är det absolut värt att gå in till dem. Ja. Men förutom det så är det vanliga jingel skapade av Jim Johnson på J. Jones Productions, logotyp Kjell Högvik Hansson, hemsidan har vi gjort tillsammans med Kai Lundén på ComArt. Jag finns på sociala medier som Gustavsson och du, Martin, finns som Lyceum, och podden finns ju som Produktivitet på de stora Twitter, Facebook, YouTube. Det är väl det. Gå gärna in på produktivitet.se och klicka vidare till podcast, så får ni alla avsnitten och alla show notes. Lämna omdöme i iTunes eller via Twitter eller Facebook och tipsa en vän. Jättebra. Mm. Då ska jag avsluta och ta lite en sista slurk här av Assam Chippy Leaf. Det är ett cheers. Cheers. Skål. Skål.
Race Face.